Jag förstår fortfarande inte varför du har varit där. Jag vet inte. Vadå, du vet inte vad ni gjort på dagarna? Lite olika grejer. Men vad för grejer? Men inget särskilt. Bli galen, kan du snälla säga något? Jag förstår ingenting. Jag vill hitta något jag kan bli bra på. Vad menar du? Jag är dålig på allt. Jag vill hitta något jag kan bli bra på. Vad pratar du om? Du är inte dålig på någonting? Jo, det är jag. Varför har du inte pratat med mig om det? Jag kunde inte ens vänta tills jag hade blivit kyrkdagen efter födseln. Då kommer jag att hamna i helvete. Vad ska din dotter heta? Eliana. Min lilla Eliana. Hon ska bli döpt. Jag lovar det. Lina! Mellan oss finns ett bord. Jag kan inte förneka det. Men vet ni vad? Det jag ser är inte lika verkligt för mig som det att min man har gått ifrån mig. Hans frånvaro är konkretare än det jag ser med mina ögon. Och det förändrar allt. Ole hyvä. Käy pöytä. Mä lähden televetissä. En mä täältä tunne ketään muuta. Eihän mie nyt voi. Se on hal syntymäpäivä. Niin. Et sä voi jättää mun pullaan kesken mun syntymäpäiväillan. Ja kai sua vähän kiinnostaa maistanut sun ruokia.